Emil, kan ni introducera så länge? Ja, hejsan. Hej. Vi är POC Katedral, alltså People of Color Katedral från Uppsala skolan. Ja, och ursäkta så mycket för att vi kommer så sent. Det blir lite så här när man inte hittar och när man är från Uppsala. Ja. Ja, men så idag kommer vi kan berätta lite. Vi kommer köra en workshop idag. Så att vi kommer få alla i det här rummet få öva lite och så. Genom att läsa olika scenarion tillsammans. Ska vi berätta om vilka vi är? Ja, jag heter Louise Helmfrid och är initiativtagare till föreningen People of Color Katedral. Yes, jag heter Vendela och jag är med i styrelsen i den här föreningen då. Yes, jag heter Edith och jag är också med i styrelsen. Och People of Color Katedral är då en förening eller en elevgrupp. Vi är inte godkända som förening. Och vi jobbar då med separatism som verktyg mot rasism. Och som en stödgrupp sådär. Ja, precis. Och gör så här workshops och föreläsningar. Mm, om ja, rasism i skolan och hur man kan förhålla sig. Och sen när vi har kanske liksom föreläsningar för lite yngre målgrupp så har vi ju då för typ hur man organiserar sig eller typ hur man kan göra ifall man blir bemött på ett konstigt och rasistiskt sätt och så lite. Ja. Jag tänkte bara säga, för nu börjar vi 17:55 och jag kikar på schemat så ni får 60 minuter så att vi slutar 20 i senast. Och sen eftersom den här sessionen filmas så är det någon sen, om vi ska diskutera eller någon ska få ordet så låter vi micken gå runt. Det är jätteviktigt att vi pratar i micken, okej? Okay? Om vi delar med oss av saker. Ja. Ja, då undrar vi också liksom vilka som är här och vilka vi kommer arbeta med idag. Om det är någon som, ja men typ ifall ni är i grupp eller ifall ni liksom representerar något specifikt. Ifall ni... Ja. Någon som känner att de vill. Ja. Ja, jag heter Nora och är här med fyra kollegor från Kämpetorpsskolan. Mm. Härligt. Okej, jag kan ju passa runt om det är några bilder. Jag heter Anna, jobbar på en skola, eller två skolor i Båstad. Jag jobbar som kurator där och är här med ett gäng, men vi sprider ut oss på föreläsningen. Ja, okej. Ja, jag heter Lotta, är socialpedagog och jobbar på en skola FT6 i Mariestads kommun. Jag heter Sara, är också socialpedagog. Jag jobbar på en skola i Sölvesborgs kommun. Fredrik heter jag, rektor på en FT6-skola i Sölvesborgs kommun. Helena, utbildad på Friends. Niklas Wikström är en av tre förskolchefer från Eskilstuna kommun. Katarina heter jag, Kristinehamns kommun, jobbar med ungdomar med problematisk frånvaro i skolan. Anneli Karlsson, biträdande rektor särskolan i Rösjöskolan i Sollentuna. Mm. Ja, nu då hann vi inte alla i rummet här, men det, jag tänkte det var kul att höra att det är så många från skolor som är här. För det är ju precis det vi ska prata om idag, hur man förhåller sig i skolan. Yes. Så, ja. Då ska vi börja med vår workshop som heter Lyssna, stötta, backa. Ja, ska vi berätta vad den är baserad på kanske? Mm. Ja, för kanske ett halvår sedan så hade vi då en föreläsning för NNSG. NNSG och det är ett projekt av RFSL. Och då pratade vi om alltså svenska rasismens historia och vad det grundas i och Linné och allt det här. Och den här workshopen är lite alltså baserad på det. Fast då i skolmiljö så vi kan anpassa det till vår erfarenhet och så. Så ja, då kör vi. Ja. Ja, vilka är vi då? Ja, det har ju vi gått igenom. Så om någon missade det eller så är vi People of Color Katedral från Uppsala. Yes. Okej. Okay. Så, rasism i skola är vad den här workshopen kommer handla om. Så då tänker jag läsa. Det är vanligt att elever i gymnasiet får höra och uppleva mycket olika samt orättvisa bemötanden av andra elever och personal i skolmiljön.
Därför ska vi idag använda oss av en övning som ska hjälpa en att bli bättre på hur man ska bemöta och hantera situationer där en elev utsätts för rasism. Och det här kan ju självklart, alltså det gäller ju också grundskola och alla olika sorters skolor, men vi går ju på gymnasiet så vi har liksom erfarenhet av hur det är. Så den här workshopen kommer vara uppbyggd på så sätt att vi kommer berätta och läsa upp olika scenarion. Och alla de här scenarion kan vara bra att informera att de har hänt. Så det här är liksom anonymt berättelse som har hänt. Så vi kommer dela med oss av. Yes. Så. Då kör vi. Ja. Dela in er i grupper. Och jag tänker så här, i och med att det inte ser ut som ett klassrum här inne, så kan vi ta då, alltså ni sitter med dem, eller ni pratar med dem som ni sitter med helt enkelt. Så ni liksom vänder er till era kollegor eller nyfunna vänner. Och sen så ifall ni behöver papper och penna så är det jättebra att typ skriva ner. Och då kommer vi börja läsa scenarion. Och så får ni tillsammans besvara och diskutera frågor i grupp. Och sen kommer vi ta dem lite så här öppet. Som i klassrummet alltså? Ja. Ja. Då kör vi. Vill du läsa? Ja, men vi kör scenario ett då. I ett klassrum med gymnasieelever så kallar en vit elev en svart elev för N-ordet. Som leder till att den svarta eleven blir upprörd. Han reagerar genom att säga att det inte är okej och att personen ska sluta använda ordet. Läraren hör de här två personerna prata och kommer sedan fram till den svarta eleven och tar henne åt sidan utanför klassrummet. Läraren förklarar för eleven att han ska ta ett steg tillbaka och släppa det. För det var inte så allvarligt. Lärarens motivering till detta var att eleven i klassrummet egentligen var en bra kille och inte menade det. Eleven som sa N-ordet får sedan höra från klasskompisar att han kallats för rasist efter den lektionen och blir då ledsen. Han tar detta till sin lärare som när han berättade tar denna händelse på mycket stort allvar. Och läraren bestämmer sig för att kalla in de två eleverna på möte där han förklarar att det är oacceptabelt att gå runt och kalla folk för rasister. Så då har vi frågorna här till scenario 1. Hur skulle läraren hantera situationen i klassrummet efter att den märkt att något var fel? Vad skulle läraren sagt till eleven som han tog ur klassrummet? Och vem skulle läraren ha tagit ut? Och så fråga 3. Vad skulle läraren ha gjort eller sagt på mötet med de båda eleverna? Och jag tänker att vi kanske, om man vänder sig till de personer som sitter i närheten och kan diskutera det här, så kan vi... Ja, gå igen. Ja, då kan vi börja. Yes. Så kommer vi se till när vi ska runda upp. Ja. Så allihopa. Då ska vi börja runda ihop. Okej, har ni hunnit med alla frågor? Ja, bra. Okej, några nickar. Men okej, då gör vi så att vi skickar runt micken lite så får ni säga vad ni har sagt. Men sen innan. Ja, just det. Vi skulle bara berätta om användningen av N-ordet. Varför vi skriver N-ordet och varför vi gärna vill att folk använder det istället för att säga ordet. Och det är då, jag kan förklara så här. Om vi säger att någon skulle säga ett annat ord som kanske ska säga det. Men om någon skulle kalla mig för så här svartskall eller någonting sånt där. Alltså, det gör ont. Men det är typ så att man kan, så här, alltså man kan typ gå vidare med livet. Men N-ordet, det hugger liksom mer. Alltså... Det är jättesvårt att förklara om man inte har fått höra det. Men det, är mer, det känns som en kniv i hjärtat. Typ. Så liksom för allas skull. Liksom, och liksom utanför det här också. Använd gärna N-ordet. Så ja, vi skickar runt. Ska vi börja här framme? Med fråga 1 då. Ska jag ta det? Ja, du vet det. Ja, vi sa det att läraren markerar inför alla, tydligt markerar inför alla att N-ordet inte är okej, inom parentes absolut förbjudet. Och att läraren därefter tar ut båda eleverna. Vi pratade också om att vi förutsätter att ett arbete har gjorts innan om gruppdynamik och tolerans och sådär. Och att... Nu kommer inte jag ihåg frågan. Men 2, det här med att vad man säger. Att det handlar om att alltså, är man en schysst kille eller inte. Det är helt oväsentligt att det ska vara en tydlig markering. Även då när de två eleverna var uttagna. Ja, och sen återigen tydlig markering. Men att det också så här, beroende på grupp och strukturer och så i gruppen. Att man så här, gör ett fortsatt jobb
med det här efter. Lite som du berättade nu, med så här, hur det känns och att man lyfter det i gruppen. De nickar. Super. Yes. Yes. Är det här såklart? Ja, det är min gamla mentor. Så. Ja, jättekul att träffa dig eller se dig, Edith. Roligt att du sprider sån budskap som är otroligt viktig. Vi diskuterade ju här, alltså, hur skulle läraren hantera situationen? Här är ju egentligen så ska man inte kanske göra någon skillnad om det är gymnasiet eller grundskolan. I grundskolan så jobbar vi återkommande med värdegrunden som är otroligt viktig. Jag hoppas att de gör det också på gymnasiet lika ofta. Men hur skulle läraren hantera situationen i klassrummet? Jag tycker att just då när det händer så skulle jag ha avvaktat och tagit eleverna efter lektionen. Alltså tagit dem åt sidan och pratat med båda. Att ta ut någon, just och ta bara snabbt så här, du, den där är inte okej att säga. Tycker jag det är bara sopa undan, alltså problemet under mattan. Utan det här är ju så allvarliga grejer så att man måste ta med hårt handskar. För det här är ju förekommande. Ofta så handlar det om att man pratar kanske för stunden och säger, du, den där är inte okej, vi markerar. Men för mig är det ju mer bekymmersamt att man inte gör någonting om saken efter en vecka. För att det här är ju ett arbete som man måste följa upp. Att den här killen är ju bra, det vet vi också. Att det finns ju väldigt många bra killar, men som egentligen kanske inte gillar mig precis som jag är. Ofta så brukar jag säga, struntar i dem. För att det finns ju så otroligt många andra som gillar mig. Vad skulle läraren ha sagt till eleven som han tog ut klassrummet? Jag skulle inte ta ut eleven ur klassrummet. Jag skulle säga att det här tar vi efter lektionen. Varken den ena eller den andra. Vad skulle läraren gjort sagt på mötet med de båda eleverna? Det är ju att man markerar det vi gör till exempel i grundskolan. Här är ju någonting. Dels så kallar man föräldrarna till mötet. Och då är det blir ju, om inte på en gång, då är det dagen efter. Och då är både rektor och kurator, mentorerna, föräldrarna är med. Så då ställer vi krav att de ska ta ledigt från jobbet för att komma till ett sånt möte. Så hade vi. Har du någonting att tillägga eller? Nej, det var bra. Ja, bra. Vill ni? Han vill. Okay. Ja, det är jättemycket som har blivit sagt redan. Precis det vi hade skrivit, höll jag på att säga. Nej, men det man tänker på, det är ju att rikta det mer till gruppen. För jag tänker, händer det här i ett klassrum, det som händer när man tar ut en elev, det är ju att de som sitter kvar, det är klart att det blir en diskussion och en fundering kring det. Utan det här är ju någonting, när man liksom, de här eleverna inte är där, så vill man gärna prata om vad är det för klassrumsklimat vi vill ha. Är det här ord, är det värdegrunden vi står för? Så det är inte bara riktat mot de här två eleverna, därför då tror jag också att man kväver liksom, då är det en väldigt kortsiktig lösning. Yes. Här bak. Ja. Är det någon som har något att tillägga då? Jag bara tänkte på sista frågan där. Jag instämmer med alla. Det här med att, var det så att han blev kallad för rasist? Eller? Mm. Ja, och det tycker jag också är lite märkt. För det är också allvarlig anklagelse om man inte är rasist. Och var är rasist, tänker jag. Alltså, det är inte okej att säga n-ordet. Men jag tror ju inte att den killen som sa n-ordet är rasist, kanske. Du kan, ja. Ja, ja, om det är någon, är det någon mer som vill? Nej. Oj. Ah, okay. Ja, eller det jag tänkte på när du med det du sa, att typ det man, eller så här, ifall någon man kallar för rasist verkligen är rasist, är att ofta alltså i det svenska samhället så ofta så vill vi förkroppsliga alltså rasism, ordet rasism och rasist. Ofta så vill vi ha liksom ett ansikte på det, liksom. Men vad ska man säga, typ så här, SD, Jimmy Åkesson eller och så. Och ofta så blir det att
då fokuserar man så mycket mer på om jag vill inte bli kallad för rasist. Jag vill inte vara rasisten. Istället så borde man ha en större skräck för gjorde jag någonting rasistiskt? Så det är egentligen där man ska lägga tyngden. För egentligen kan man inte riktigt sparka neråt i och med att det är så ofta som man faktiskt tar det på så stort allvar med människor som faktiskt blir kallade eller alltså kallade N-ordet och den de säger till. Så ja, men det resulterar liksom i att läraren tycker att det håller ett möte och säger att det är oacceptabelt att kalla någon rasist. Så det är lite det vi vill förmedla. Jag tror inte att man behöver fastna så mycket, till exempel just den här rasisten. Det kan ju vara åt andra hållet också. Nej, men jag tänkte man behöver inte fastna så mycket. Jag håller ju med den här med rasist. Det kunde ha varit omvända roller. Tänk om den här mörka killen hade sagt till den här det jävla vita jävel eller någonting sånt. Och då är det ju viktigt. Det är inte alltså att kalla någon för rasist, utan vad är det man får säga och vad är det man inte får säga. Det är det som är viktigt. För att man måste ju ändå behandla alla människor lika. Eller för dem de är. Man kan inte hålla på anklaga bara för att någon säger någonting, alltså och säger rasist. För det är också väldigt starkt och kränkande. Men jag tycker att det är viktigt att ha en diskussion om vad är en rasist. Det är ju någon som uttrycker, som tänker, alltså som separerar människor i olika grupper och delar in olika grupper i hierarkier. Och använder man N-ordet så ger man ju uttryck för en sån världssyn. Även om det inte är det man vet. Även om det inte är det man menar. Men då är du ger uttryck för den världssynen när du använder N-ordet. Så då är det ju lätt att se dig som rasist. Är det det som du vill bli kallad? Är det det som du menar? Alltså man kan ju ta en diskussion med den eleven om vad det innebär. Så att Ja, ska vi se. Här framme var någon också. Vill du ha mikrofon? Ja, jag kan säga. Ja, men jag tänkte också att det är viktigt när man har de här diskussionerna att man har en tydlig maktanalys också. Jag tänkte på det just att inte likställa. Jag anser i alla fall inte att det går att likställa att kalla någon för jävla viting eller att kalla någon för N-ordet för att de har helt olika historiska betydelser. Om man skriver in sig, när man säger kalla någon för N-ordet så skriver man in sig i en historia av förtryck som inte finns när man kallar någon för jävla viting eller liknande. Så jag tänker att det är också viktigt att ha med i analysen. Ja, alltså när man pratar om sånt här så alltså det finns alltid så mycket lager och det är så svårt att bara se det svart på vitt och bara det är så här eller det är så här. Alltså vi är komplexa människor allihopa. Man kan ju, alltså man blir också jättepåverkad av vilka man är med och så där. Man kan vara jättepolitiskt korrekt med vissa och sen inte alls med andra och så där. Så det är svårt att bara säga att någon är så här eller så här. Men ska vi ta nästa nu? Ja. Ja, ja, jättebra diskussion. Vi fortsätter. Då kan jag läsa den. En elev har fått hög frånvaro i skolan och kallas in på samtal med sin mentor. Eleven förklarar att han inte längre orkar gå till skolan då en grupp personer i klassen uttalar sig rasistiskt. Hen förklarar att hen försökt säga till dem men att de bara skrattar. Eleven berättar också att hen gått till programrektorn för att få hjälp. För hjälp när en person i klassen sagt: det finns inte civilisationer i Afrika, för de är apor som bor i djungeln. Programrektorn hade då svarat att det är svårt att ändra på dynamiken i klassen. Eleven börjar plötsligt gråta i samtalsrummet och mentorn säger då: om du går och lägger dig ikväll och sen vaknar upp imorgon och bestämmer dig för att inte lyssna på de här eleverna, det kanske känns bättre då. Ja, ni kan köra samma grupper eller? Ja, diskutera på. Är vi redo för att diskutera svaren? Nicka om ni är klara. Hallå. Någorlunda. Okay. Vi kör. Är någon som... Ska vi börja? Ja. Ska vi börja längst bak? Ja, ska vi börja? Ja, för de som inte har bak. Har ni lust att köra här? Yes.
Det vi pratade om var ju att programrektorn skulle inte ha lagt över ansvaret på eleven, utan sagt att gud vad bra att du vågar erkänna varför du inte kommer till skolan. Nu är det här mitt ansvar och jag kommer göra mitt yttersta för att se till att dynamiken i gruppen ska fungera, istället för att säga att det är svårt att göra så. Och samma sak med läraren där, att han lägger ju över ansvaret på eleven när han, eller han eller hon, ber eleven att gå hem och sova på saken, istället för att ge sitt stöd och säga att lägga upp en plan eller prata med rektor eller liksom så. Vad var det vi tänkte på? Yes. Tillägga något? Ja. Mm. Agera helt enkelt. Ja, exakt. Ja, vi hade någon grupp här som arbetade med hög frånvaro i skolan. Var det? Nej. Mm. Här, vill du svara? Nej. Har vi några här bak som vill svara? Nej. Nej, några där framme då. Kanske här. Yes. Ja, vi pratade också om det här som ni var inne på, att berömma och trygga eleven som har berättat att det är, precis som ni var inne på, att nu har vi ett arbete att göra. Och vi pratade om det här att det är jätteviktigt att jobba med gruppen nu. För att oavsett vad anledningarna till är varför man sitter och säger sådana där saker, så finns det uppenbarligen en otrygghet i gruppen och ett djupgående arbete behövs göras. Ja, det var det vi var inne på helt enkelt. Ta ansvar. Precis. Ja, yes. Har vi några kommentarer här? Jag skulle vilja avskeda den här rektorn också och läraren med. Alltså, de begår ju tjänstefel. Bägge de här individerna. Det är skrämmande om det här har hänt i verkligheten, tycker jag. Det var bara det jag ville säga. Ja, men det kan vi hålla med om. Fick inte många poänger. Yes. Har vi några mer som vill kommentera något? Nej. Ja. Så något man kan säga om det här är ju då... jag tror inte någon grupp kanske var inne på det här i slutet. Angående att sova på saken. Jag tror det är viktigt som allmänt i en maktposition när man ska hjälpa någon, och så kanske man inte kan relatera riktigt för vad som har hänt och så. Då är det jätteviktigt att lyssna. Och ibland så vet man inte vad man ska säga, och då behöver man kanske inte riktigt liksom säga någonting. Det är ju väldigt svårt liksom att lägga plåster på såren. Speciellt när det liksom inte går bort. Och då är det jätteviktigt att liksom lyssna på vad den här individen säger och liksom ta hand om dens känslor. Och så. Och ja, men som sagt, inte liksom avfärda genom att säga så här, ja, men nu går du upp imorgon och bestämmer dig för att inte lyssna. För det är ju verkligen att förminska någons känslor. Mm. Och sen vill vi bara säga att det här har ju hänt på vår skola. Alla här är liksom, alltså när vi satt och planerade det här, det är ju historier vi bär med oss på vår skola. Gymnasieskola i Uppsala. Så yes, fylla. Nej, det här är ju en bild som är tyvärr ganska vanlig i svenska skolan idag. Det som jag tycker är ju bedrövligt, att oftast så tar man och bestämmer över en individ. För att det är vi som är vuxna, det är vi som är kompetenta. Ni kan ingenting. Och det är där ligger största felet. Vi har ju elever idag som mår jättedåligt. Elever som den här psykosociala ohälsa som nästan 60% av dagens ungdomar mellan, alltså i årskurs 6 till och med årskurs 8, som mår dåligt. Där måste man koppla in personer som är kompetenta, personer som man kan prata med. Och precis som han som sitter här i, ja, så skulle jag avskeda de här, för de här människorna ska inte sätta sin fot i skolan. Alltså. Det är ju bedrövligt. Hade det drabbat mitt barn, alltså, då hade jag jagat dem tills de fick sluta där. Alltså det är på riktigt. Det, man blir bara förbannad som lärare också att det händer sånt. Att det finns sådana personer. Det var allt.
Så vad vi kan sammanfatta i det här så var det att agera, ta ansvar och lyssna. Mm. Jättebra diskussion. Ja. Sen är en fråga. Det här om att arbeta med gruppdynamiken. Och liksom, då handlar det ofta om att det är några elever som kan säga lite vad de vill. Och det är ingen som liksom gör någonting åt saken. Hur tycker ni som jobbar, liksom, jobbar med skolelever? Hur ska man ändra på gruppdynamiken? Är det någon som har ett svar på den här frågan? Ja, alltså om vi ska ändra på vad som händer i själva gruppen. För alltså, folk kommer alltid säga någonting lite, alltså det kommer alltid finnas lite små rasism. Alltså man kan inte så här peta på varje människa, det är 9 miljoner i det här landet liksom. Men hur ska man ändra på gruppen liksom, vad som är, ja, jätteoklart fråga kanske, men vi får höra vad ni säger. Först och främst så är jag lite nyfiken på, jag jobbar på en högstadieskola i Båstad och där ska ju hela vardagen genomsyras av värdegrundsarbete och så har vi likaplansarbete och sånt. Men vad händer sen när man kommer på gymnasiet? Hur jobbar man med det då? Alltså förstår ni, jag vet ju hur vi jobbar, alltså det är ju hela tiden, hela tiden diskussionen kring olika, lika och hela, det är ju varenda timme i skolan. Och det här med likaplansarbetet, med utvärdering och hela främjan och alla de bitarna. Men vad händer sen när man går från nian till gymnasiet? Tas arbetet vidare där på något sätt eller stannar upp där helt och hållet? Eller har de eleverna som kommer då från oss i grundskolan glömt bort allt det vi har snackat om i 3 års tid på högstadiet som jag är då? Det tycker jag är lite intressant. Eller jag vet inte om det är någon som på gymnasiet som... Ja... Ja. Ja, men jag kan svara lite. Du förstår lite vad jag menar. Ja, men precis. Men värdegrundsarbetet måste ju genomsöka hela vardagen, alltid, i alla ämnen. Och både på lektion och utanför lektion, naturligtvis. Ja, men precis. Utifrån min erfarenhet från vår gymnasieskola då, som är Katedralskolan i Uppsala. då har vi då en lika behandlingsplan som säger att vi ska ha övningar. Övningar då som ska förebygga mot diskriminering i skolan och men få folk liksom att tänka lite på vad man själv gör och vad man inte ska göra i skolan eller allmänt som individ som respekterar andra. Den här planen för min del känner jag inte jag har riktigt blivit så här uppnådd i och med att vi har haft kanske en övning och jag har gått i 3 år. Så, den är inte jätte... Nej, jätteaktiv. Men verkligen, alltså, både på min grundskola där min lilla syster nu går, hon går i liksom, 2:an och de går igenom så här, kön och typ genusteorier och sånt där. Så jag vet inte, alltså, de har ju typ högre nivå på sånt än vad vi har nu, om vi tänker vad lärarna tar upp och sådär. Så ja, alltså, för min del så har det verkligen helt släppt. Precis. Ja, på gymnasiet, jag antar att det är så för de flesta. Men det är ju där fält ligger att man hela tiden gör punktinsatser utifrån då något läsårshjul. Men vad man sen liksom implementerade från grunden i värdegrunden, alltså hela tiden. Det tror jag mycket arbete måste göras. Mm. Att inte göra punktinsatser, för det funkar inte. Nej. Vi har en fråga här borta. Ja, vi har många. Men vad bra. Jag bara tänkte på det, för det verkar ju rätt tydligt, vi pratar mycket om att jobba med eleverna, men jag tror man behöver jobba med många vuxna lika mycket, för att problemet med de här två personerna är att de förmodligen är liksom rasistiskt lagda själva, så varför ska de bry sig om en elev är det då? Ja, precis. Där kan man också kolla på liksom fördelningen av hur det ser ut på arbetsplatser också. Och sen jag tänkte på en sak också. Ja. När vi väl har de här liksom, likavärdes evenemangen, då blir det mer ett fokus. Vi har pratat om antisemitism. Det är vad vi har gjort när vi har gått igenom likavärdesplanen. Ja, precis. Ja, vi har en antidiskrimineringsdag på vår skola och då har vi föreläsningar angående antisemitism. Och tyvärr inte, alltså, så har vi inte ett bredare perspektiv på vad diskriminering innehåller då. Så det är väldigt synd. För det första att vi bara har en dag
Och sen också att vi inte har så mycket olika diskrimineringsformer. Här har jag till. Jag vill bara lägga till, apropå gruppdynamik och så här, i de här fallen så är det tydligt, som vi varit inne på, att det är de vuxna som först och främst behöver jobba med sina egna värderingar och sin värdegrund och sitt ledarskap som förebilder i klassrummet. Men jag vill också slå ett slag för att träna våran civilkuragemuskel på något sätt, att bygga det här modet hos unga och vuxna såklart, att våga agera och så fort det händer någonting, att agera med civilkurage i varje situation, att vi alla bär ett personligt ansvar för vad vi säger, vad vi gör, men också vad vi inte säger och vad vi inte gör. Att våga riskera en dålig stämning i klassrummet, att våga riskera sin coolhet i klassrummet genom att våga gå emellan när sånt här händer. Det tror jag är viktigt att träna och bygga upp det, den inre liksom modet, kartlägga sina värderingar och bygga upp en stark civilkuragemuskler. Tänk om vi alla vågar säga ifrån varje gång det händer någonting. Det skulle vara en snällare värld. Nu vill jag bara ställa en fråga till er. Vad gör ni åt den här? För jag tror det är jättebra, det är tre fantastiska tjejer som går runt och berättar och föreläser. Alltså ni elever på skolan, vad gör ni? Vi organiserar oss antirasistiskt. För ja, att liksom, men har ni pratat med de här personerna? Ja. Face to face? Ja. Jag har pratat med rektor på skolan, har vi haft många möten med. Ja, alltså vi har ju, ja, alltså vi som förening har då haft väldigt mycket kontakt med skolledningen om problematiken som uppstår på gymnasieskolor. Mm. Och det har ju tyvärr inte fortföljts. Eller vi har bett om konkreta planer för hur man ska förebygga det här, och det har inte gjorts. Jag tycker att fortsätter det så här, då ska ni mobilisera ännu fler elever på skolan. Och alltså markera på något sätt, inte gå till lektionen tills problemet, alltså om problemen fortsätter. Det tycker jag är ju, ja, att ni måste göra. Mm. För att det här är ju lite så där, vem pratar med den här läraren? Jag kan ju säga, alltså mina kollegor också kan ju kanske säga klumpiga saker. Och då vet jag också att rektorn kan ju vara så, nej men jag vet inte hur jag ska ta upp det. Mm. Och det blir ju fel. Men ni är ju tre starka tjejer. Så sätt dem här på plats. Jag tror också typ varför vi har den här föreläsningen idag också är ju liksom eftersom vi här idag är människor som alla vistas på skolor. Så det är också viktigt liksom att vi har ju faktiskt fått ta initiativ på den här skolan själva i och med att jobbet inte görs. Och det är också så att, som du sa, att vi är liksom starka individer. Att man inte alltid egentligen behöver vara det, speciellt när man ska försöka få bra betyg. Och bara vill vara i skolan utan att det sker såna här saker. Så det, ja. Ja, tack. Jag är rektor för en grundskola och jag tänker så här att dels det ansvar som lärare har beskrivit att vi arbetar med i grundskolan. Men jag tänker att jag vill inte tro att lärare som låter bli att ta det här är smygrasister som man kunde antyda här framme. Utan jag tror att man kanske inte törs eller vet hur man ska göra. Det är därför vi är här idag, för att lära oss att säga, hur kan vi göra det här på ett bra sätt. Och kanske, jag tror inte lärare ska vara ensamma i såna här diskussioner. Jag tror att man ska vara åtminstone två stycken. Lärare, kurator. För man kan bli ganska utsatt i liksom prövade sina egna åsikter inför en grupp kanske på 30 unga vuxna. Så jag tror att man som skolledning har en väldigt stort ansvar också för de lärare man har på skolan, så länge man vill ha dem kvar. Och det är ändå goda människor, vilket jag tror att många är. Också skapa förutsättningar för att visa att man är en bra vuxen. Ja, är man inte det, ja då ska man inte jobba kvar. Men man måste ändå kunna lägga ett väldigt stort ansvar på en skolledning och förvaltning. Och utveckla det här på ett sätt som visar att man faktiskt står för kapitel 1 och 2 i läroplanen. Ja. Jag tänkte återkomma till det här med att, som du sa, att det tar slut. Att det är någonstans liksom grundskolan, då jobbar vi hela tiden med det. Och så som du sa, när det kommer upp i gymnasiet så läggs det lite åt sidan. Och det är väl så att jag jobbar själv i grundskolan och jobbat upp till alla åldrar, upp till 9. Vi kan ju jobba häcken av oss, men så länge föräldrarna inte har vår
ja, tycker som vi. Så när jag kom upp i gymnasiet så är barnen så stora och de tycker att nu får mina egna åsikter, nu är de som gäller. De vet vad de får att säga och inte får säga när de är små och upp till nian. Så jag hoppas att nu när det blir liksom, ju fler generationer det kommer att bli bättre. Så tänker jag. Att det, vi lär föräldrarna. Mm. Yes. Har vi några fler? Eller vi kanske ska gå vidare lite. Ja. Vi har fler scenarion att gå igenom. Ska vi hoppa över trean? Ja. Yes. Ska jag läsa? Ja. Mm, den här kanske är lite komplicerad, men det blir nog en bra diskussion. Så, scenario 4. På en religionslektion diskuteras kultur och länders sedvänjor. Läraren berättar om könsstympning och ger exempel på länder där könsstympning förekommer. Han kommer in på landet Somalia. Han frågar sedan den enda svarta tjejen i klassrummet: är du könsstympad? Kan du berätta lite mer om det? Yes. Så frågan är då: vad under denna lektion sköttes fel? Hur ska läraren inkludera sin klass under lektionen utan att peka ut en elev baserat på fördomar? Yes, visst. Kan ni prata ihop er? Okej, ska vi runda av för det här scenariot? Så kommer vi gå igenom frågorna. Okej. Ja. Men det är lite som att vara lärare. Jag. Okej, då ska vi börja passa runt micken. Yes. Då är vilka vill börja? Ja, vi kan börja. Ja. Kör det framme. Exakt. Vad under denna lektion sköttes fel? Vi var sådär, var det något som överhuvudtaget sköttes rätt? Vi pratar ju såhär, känns det fel? Och vi pratar moraliskt fel. Vi trodde att det som var innan var liksom lägsta nivå. Men det kommer ny lägsta nivå. Men däremot så pratar vi om det här med hur man som lärare ska undvika att en elev blir så här spokesperson för ett land eller för vad den är. Det får helt enkelt inte hända. Och det är något som man måste vakta sig själv och vakta sina kollegor. Ta diskussionen att du kan ju bara svara för dig själv, helt enkelt. Och sen bara så att vi pratade lite om diskussionen som vi hade innan. Att man har... Oavsett, det kan vara svårt ibland att möta en hel klass och så. Det kan det vara, och om det är hårda ord och tankar. Men som vuxen så har du ett ansvar att hela tiden reagera. Du måste agera, du måste reagera. För våra barn och ungdomar litar ju på oss, tänker vi. Yes. Mm. Ja. Har vi något mer som vill svara? Kommentera. Kanske jag går utanför ämnet, men jag tycker det är intressant också att höra kommentarer i rummet om hur, alltså dels förvåningen kring att det här faktiskt förekommer, men också att vi gärna vill prata som att, ja, men just lite som du var inne på, den här bilden av vem som är rasist. Att det ligger någonstans i den här svenska självbilden av att vi är väldigt toleranta och liksom vi vill absolut inte se som rasister, men det är också bidrar till att vi inte själva kan, alltså, se våra egna beteenden och våra egna rasistiska tankar eller föreställningar och liknande. Och jag tänker så att det här är ju för någon som kanske har blivit rasifierad eller har erfarenhet av att utsättas för rasism, så är inte det här så förvånande. Det är bara en reflektion. Mm. Jag tycker att det den här läraren gjorde, det är ju rasism och fördomar och alla möjliga sorters övertramp. Det är ju ett övergrepp för det första, det här med att bli könsstympad. Det är som att fråga någon om du har väl blivit våldtagen. Det gör man ju inte. Sen är det bara för att en flicka är svart, så är hon från Somalia och har därmed blivit könsstympad. Och det finns ju andra sätt. Det finns andra personer som har visat sig villiga att skriva om och prata om det här med att bli könsstympad. Man kan ta upp sådana exempel. Man ska inte ens nämna den här eleven, peka ut henne på något sätt. Mm. Där bak har vi också.
Nej, men vi pratade lite om det här också, att scenariot var ju att man skulle prata om kultur och sedvänjer. Och att då ta upp könsstympning är ju lite som att man, om man pratade om en svensk kontext, skulle börja prata om våldtäkt. Och att det också blir en del av hela den här rasistiska strukturen som liksom hela den här caset genomsyras av. Så jag tänker också att man inte ska stanna på att så här bara hur man hanterade det efter, utan att det också är väldigt problematiskt från början. Absolut. Mm, exakt. Återigen en fråga till er. Har ni pratat i media om det här problemet? Nej, det här är då en anonym person som har kommit till oss för att dela med sig om det. Ja, fast nu tar ni upp alltså flera scenarier. Så det här är ju just inte den här fallet, utan allt det som har hänt. För att ni har ju problem på skolan. Jag kan säga så här, om ni inte gör det så kommer jag att ta det initiativet. Det är på riktigt. För det här är ju, det är ju så vidrigt. Så jag jobbar den här personen kvar på skolan? Det här har inte skett på vår skola faktiskt. Nej. Nej. Men även på den andra skolan, det drabbar ju också. Det vet jag. Ja, det här var våra sista scenario. Vi ska ju börja runda av. Mm. Ja, nej, men jag tyckte det var väldigt intressant som du sa tillbaka, att ens att ta upp könsstympning som någonting som sker typ utifrån kultur och sedvänjor. För det baseras ju på väldigt rasistiska fördomar. Men jättebra diskussion tycker jag. Precis. Ja. Nej, men det här är ju också liksom ett sexuellt övergrepp. Ja, men ja, precis. Ja. Så, och då tänker jag liksom också där, hur ska lärare liksom kunna involvera? För jag tror att typ ett argument skulle kunna vara att man vill involvera klassen. Att man vill bara liksom utnyttja de resurserna som man råkar ha i det klassrummet. Och då är det ju liksom, kanske man ska tänka så att alla liksom, de som kommer in i klassrummet, de är ju bara där för att lära sig. Det är, alltså, man kan, visst, det är jättebra med ifall man ska prata om så här, tolkningsföreträde och så, men det här är ju inte en fråga om att ge någon tolkningsföreträde. Det är ju att utsätta någon för sexuella trakasserier i klassrummet. Och det är ju helt oacceptabelt. Så, ja. Men då tänker vi, för vi slutar med 20 i, att vi läser upp lite punkter vi har liksom, för vi vill ändå få in era åsikter, vad ni, för ni jobbar ju. Så ja, ska vi läsa upp vad vi har noterat? Mm. Ja. Det här med att bli kallad rasist, likställt med att bli kallad mobbare. Och det vi menar är då att bli någon, ja, vi kan ta det med vilket förtryck som helst, men att man blåser upp det till en större grej än problemet i början. Så att elever som kommer och har upplevt något problematiskt blir då liksom, alltså, nedtryckt för att man fokuserar på något annat. Mm. Mm. Det finns något liksom väldigt tabubelagt i att kalla någon rasist. Ja, men som jag sa tidigare, för att vi vill förkroppsliga det. Vi liksom likställer det med en väldigt så här, stereotypisk bild, medan vi inte inser att ja, men, typ, vi är det här perfekta svenska samhället där alla är lagom och alla är jämställda. Att man bara antar att det är så självklart. Där ligger problemet. Vi måste alltid rannsaka oss själva. Vi måste alltid titta på vad vi gör. Och det ska inte vara läskigt att bli kallad för rasist. Det ska vara läskigt att göra något rasistiskt. Mm. Jo, men precis. Och så att man inte får normalisera den här rasismen i klassrummen. Att det lätt blir att, men det kan vara det man kallar små saker, att det kan få passera. Men det bidrar till en kultur eller normer i klassrummet som man också liksom måste ändra på. Yes. Ja, så har vi skrivit det här med att man lägger fokus på eleverna. Att vi ska göra någonting eller så här. Ja, det där sova på saken har jag också fått höra. Liksom. Men att vi då ska jobba med vuxna, det är ju jättesmart verkligen. Mm. faktiskt. Ja, men som vi tidigare sa, vi vill ju verkligen bara gå i skolan och lära oss och få våra betyg och få en utbildning. Vi är ju inte där för att liksom jobba mot rasism, utan vi blir utsatta för det. Så det är jättejobbigt liksom, om man ska gå runt där och
göra liksom, alltså, jonglera väldigt många bollar i luften som inte alls ska vara där. Nej. Och det känns ju lite så här, om det väl händer någonting, om man går till en lärare och vet att det här är en lärare som sätter betyg, och när vi tar studenten så vill vi ha bra betyg och sådär. Om man då kommer och klagar på att någonting har hänt, alltså man känner sig skyldig på något sätt. Så det krävs jättemycket mod att faktiskt göra det. Och då vill man ju inte sen liksom få bollen tillbaka kastad, att det är jag som ska göra något åt det. Precis. Men just att det är en så stor maktdistans mellan lärare och elev. Och vi vet ju också att beroende på liksom ens prestationer, men också vad man säger i klassrummet, så påverkar det betygen. Precis. Och sen också det här med, det är väl lite tillbaka till det här med att förkroppsliga rasismen. Man kan vara hur snäll som helst, men man kan ändå säga någonting som är rasistiskt eller utföra en rasistisk handling. Och då är liksom, det är ganska likgiltigt med vad rasister gör. Så den slutsatsen drar vi. Yes. Ja, och då innan vi avslutar, så vi har 5 minuter kvar. Ja. Frågor till oss om vårt engagemang, hur vi organiserar oss, vad som helst, eller om det här. Ja, hej. Jag har en fråga. Ett problem som jag har haft på vår skola, jag jobbar som skolkurator på en högstadieskola i Sala, och då har jag haft diskussioner just om det här med Nordet. Dels bland dem som är säger man färgad, eller ja, jag säger så, eller? Svart. Okej, svart. Och det som har blivit problem, eller som har blivit problem, det är att det har blivit diskussioner om att emellan dem så får man säga N-ordet. Men när någon annan säger det så är det inte okej. Och det där har varit väldiga diskussioner om, vi har försökt rätt ut det. Och jag tycker inte att det är okej överhuvudtaget. Men kan ni svara på det? Ja, vill du ta det? Så här tänker jag. De som blir utsatta för rasism för att de är svarta, för att de är afrikaner eller så, om de tycker att det är okej att de får säga det till varandra, men de tycker inte någon annan kan säga det till dem, då borde det vara så. Alltså, det är deras åsikt som gäller, liksom. Alltså kort och gott. Sen om liksom, de har interna fighter om det, då är det deras grej. Liksom. Men ja. Jag jobbar på samma högstadieskola som honom, så jag har samma problem. Det blir ju så att jag förstår att om vi är ett gäng och vi har en jargong och vi skojar sinsemellan, så är det okej. Men inte om det är någon annan. Jag köper det. Men det blir ju svårt för de andra. Det är där problemet kommer in. För de tror ju att, men de säger ju så till varandra, då är det okej för oss också. Och då blir det ju konflikter. Förstår du? Ja. Exakt. Jo, det är väl lite... Yes. Ja. Vi har en fråga där också. Men det, jag tänker, det är lite svårt just för att... Ja, men det är ett klassrum och man utgår från att man ska ha samma regler och vad det är som ska gälla. Så det är väl kanske någonting man får ta i klassrummet, men också så får man ju liksom ta hänsyn till den liksom historiska aspekten i det hela. Absolut. Yes. Som någon annan sa tidigare, det handlar ju också om maktperspektiv. Och att som vi tar till sig den privilegierade position man besitter. Mm. Som delaktighet i den vita gruppen. Och det är ju, kan ju vara svårt för en vuxen och svårt för barn. Men det är ju en jätteviktig diskussion att ha i relation till det här. Exakt. Yes. Fler kort fråga, vi slutar sen. Ingen fråga, utan jag vill bara säga att det är jättekul att jag lyssnade på er här idag. Tre fantastiskt fina tjejer, och som din förra mentor så är jag jättestolt över dig. Bra. Ja, hinner vi? Nu har vi 1 minut kvar. Yes. Ja, då vill vi tacka för oss. Tacka för oss. Förlåt att vi var sena, vi var helt vilse här i området. Men vi kom i alla fall. Så ja, tack för oss. Jag hoppas ni fick med er någonting. Vi lärde oss saker, det var jättekul. Ja. Ja. Tack.